Lena. Nej men, hej allihopa! Idag ska vi prata om undulaten, undulatus latinus. Vi börjar med anatomi. Är någon som vet var den här fluffiga lilla vaxhuden sitter? Nej, då tar jag och ritar det tycker jag. Jag bor i ett kemilab om du vill veta var. Jag har en liten hobby som ingen annan har. Att spränga skolelever på VUK var dag. Kemi det är så bra. Kemi varenda dag. Kemi det älskar jag. Kemi det passar alla, det vet väl jag. Och har du inte pluggat, och vad är det för sätt? Nu blir det nästan IG och det är inte lätt. Du måste faktiskt plugga om du vill bli som jag. Kemi det passar alla, det vet väl jag. Kemi det är så bra. Kemi varenda dag. Kemi det älskar jag. Kemi det passar alla, det vet väl jag. Hej och välkommen till Dagens Nyheter. Idag är vi på Kvinnersta skolan där det ska sättas nytt världsrekord. Med mig har jag en doktorand i skåpvetenskap, fröken Pigangegurra, som kommer berätta mer om detta spännande vetenskapliga världsrekord. Fröken, kan du berätta lite mer om detta världsrekord du har tänkt att sätta? Ja, jag ska ju då beräkna många elever som det var plats i ett hygienskåp här på vår skola. Jag har använt mig av en väldigt komplicerad formel som det är inte så många som förstår den, förutom jag då. Och genom att beräkna med lite molnmassor och elever, ganska tunga och skinnersta, så har jag då kommit fram till att det får plats 23 i ett hygienskåp. Oj. Tack för den vetenskapliga visiga formeln nu. Ja. Och då tar vi över till mig själv när jag vid rekordförsöket. Tack så mycket, Ave. Nu är det dags för detta spännande världsrekordförsök. Ja, det är inte så mycket mer än att göra det och se hur det går. Nu går startskottet för mitt experiment! Men först, jag får komma in nu! Och den andra versionen har kommit in.
visserligen så är det ju bara 22 elever här inne i detta skåp. Så det blir tyvärr inget världsrekord här på Kvinnersta just idag. Men det måste det bli! Ja, det här är inget experiment, det stämmer jag alldeles ut med. Du måste hålla dig! Du måste gå in! Nej! Jo, nej! Nej! Ja! Världsrekord! Jo, fan, du hade det där avfärd med det. Ja, fan, så var det bra. Främst. Vi får fortsätta imorgon. Jag kommer allihopa, så får vi... Ja, men där, jag kommer. Ja, det är där. Ja, just det. Så, okej. Okay. Hallå. Hallå, kan jag släppa ut mig? Hallå. Hallå. Ja, Jenny verkar sen, eller? Ja, jag ser den inte någonstans. Nej, jag testar min inte nu. Ja, kolla här. Så du är skitsen. Ja, hej Jenny. Vart är du någonstans? Vi väntar där på dig. Hej Kattis! Alltså, nej, jag är lite upptagen här just nu, men ni vet vad ni ska göra, va? Ja, just det, klimatkampen. Jättebra. Ja, men hälsa hela klassen. Ja, det är jättebra. Tack. Hej! Ni får aldrig säga det! Aldrig säga! Det är mitt! Det är mitt! Jävla himla kapitalismen! Ah, det är mitt! Okej, ja, men då jobbar vi vidare med typ klimatkampen. Va? Okej, hej. Kommer hon inte? Nej, alltså det var så konstigt. Ja, och idag så ska ni göra redovisning från era dikter för litterärhistorien då. Vem börjar? Vi kan börja. Eller? Ja, ska vi börja. Ja. Okej, okay. Ska jag ta det som en? Oj, aj. Okej, vi har då gjort en dadaismis, eller dadaismen, mm. Ja, okej. Ska jag börja? Ja. Tjong, tjong, bodung, bom, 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 björn, gulluff, tjuff, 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 karafuff, tjuff, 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 tjuff. Nästa grupp. Ja, det är jag. Boom! Sally, jag bara kom. Boom, boom, boom! Alltså, mm. Nej, jo, det skulle inte göra så. Nej, jo, nej! Det var boom, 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 pang! Det var saladin. Nej. Inget? Nej. Boom, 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 pang, pang, pang! Du kan inte det här. Du kan inte det här. Det var så här riktigt bra, men det var, vissa var lite för logiskt för att vara dadaismis, utan ni får tänka lite mer utanför lådan när ni gör. Men annars så är det riktigt bra på väg. Så ni tänk på det till nästa gång och sen så, ja, tack för idag. Hur många sidor ska arbetet vara på? Det räcker om det är en, två, tre sidor ungefär. Är det någonting mer vi behöver tänka på? Eller? Ja, ni måste vara källkritiska. Det allra viktigaste är att ni är